Det är torsdag igen och det är dags att vi välkomnar underbara och kära Inga-Lin! Varm applåd! Välkommen, välkommen! Underbart, varsågod, varsågod, välkommen! Kära Inga-Lin, kan du berätta lite om din bakgrund och din satsning? Vi börjar lite med små, mjuka i starten. Och varsågod, kan du berätta? Ja, temat för idag är ju föreningslivet och kopplingen till kommunen. Ja. Varför är det viktigt att engagera sig i föreningslivet? Det upptäckte jag redan när jag var 15 år. Mm. Då kom nykterhetsrörelsen Blåbandet, som jag har mitt stora engagemang i. De kom till skolan och bjöd in några från varje klass. Okay. Till en lägerskola. Och där fick man lära sig om alkohol och narkotika och tobak och sen komma tillbaka till klasserna och berätta om det här och varför det är så viktigt att avstå från droger, alkohol. Okay. Och sen så formade vi en liten klubb. Wow. En liten förening bland ungdomarna då i min klass och några andra. Och då växte det här engagemanget. Dels för alkoholfrågan såklart. Varför man ska vara nykter och så. Det har jag hållit sen dess. Varit nykterist. Men sen också det här med mötesteknik. Ja. Hur viktigt det är att få göra sin röst hörd. Och få vara med och påverka. Lära sig argumentera och prata. Och ta beslut tillsammans. Men också det här med rent praktiska saker som att vara sekreterare, skriva protokoll, göra rapporter, söka bidrag och sköta bokföring och sådana saker. Så det har jag också lärt mig i föreningslivet. Mm. Så det var där det startade. Ja, oh, fantastiskt. Sen det fortsätter vidare. Mm. Sen utbildade jag mig till fritidsledare. Ja. Och då gick jag på en folkhögskola som hade profil just organisationer. Alltså att vara fritidsledare i en förening. Okay. Eller en organisation. Ja. Och mitt första jobb sen efter den utbildningen, det var inte inom en organisation utan det var i kommunen faktiskt. Och då var jag fritidsledare för pensionärer på en wow. fritidsverksamhet på Söder. Fantastiskt roligt. Och sen så började jag jobba för en ungdomsorganisation just då inom Blåbandet. Mm. Jobba som förbundskonsulent. Du fortsätter med din engagemang mm. och med den satsningen. Mm. Du fick väldigt mycket erfarenhet. Verkligen. Så. Jag har lärt mig oerhört mycket, både genom utbildningarna men också att lära känna Sverige framförallt. Jag jobbar ju på en riksorganisation, fick åka runt i hela Sverige och leda ungdomsgrupper och liksom, se till att man träffades mellan de olika orterna och på läger och utbildningar och sådär. Och sen även internationellt, för det tillhör ett internationellt förbund. Så. Men vad kommer jag intressa att du ska plugga vidare som journalist? Jag har alltid skrivit väldigt mycket. Också i mitt jobb då, för den här organisationen. Och sen när jag började jobba för ett idrottsförbund. Jag jobbar på Svenska Danssportförbundet. Med tävlingsdans, och då hade vi en tidning som jag skrev väldigt mycket i. Jag har skrivit mycket om alkoholpolitik och så. Så att när jag fick chansen så utbildade jag mig också inom journalistik. Då på en privat yeah. skola, inte på högskolan utan på en privat skola. Och fördjupade mig just i reportageskrivning och i research. Så. Mm. Och då undrar jag att det var så fantastiskt med din engagemang som du har jag förstått att du tyckte att det krävs att informationen på hemsidor och trycksaker är jätteviktigt att uppdateras hela tiden. Men varför tycker du det är viktigt att, att den ska uppmärksammas på social media och folk har broschyr i handen? Vad tycker du själv? Mm. När jag hade gått den här utbildningen så startade jag en egen firma ja. Som frilansjournalist. Och jag har inte bara jobbat med att skriva reportage utan jag har också jobbat med just trycksaker, att ta fram olika foldrar och göra annonser och så. Och där är det ju väldigt viktigt att man är kortfattad, att det är ett viktigt budskap som når fram. Ja. Och det kan man ju jobba med många olika medier då, antingen tryckta medier, tidningar, annonser eller på det som har kommit på senare år, mer Facebook och andra sociala medier.
Och där får man ju väldigt, vara väldigt kortfattad och tydlig om man ska nå fram. Och nu sen jag började jobba politiskt så är det kanske ännu viktigare. Då kommer vi fram med det här. Vad kommer intresse med din engagemang kring politiker, och du engagerar dig mycket mer i Drevviken parti. Mm. Så kan du berätta lite om din engagemang och satsningar? Mm. Jag har egentligen inte alls varit intresserad av partipolitik förut. Mm. Jag tycker det är mest bara käbbel emellan partier och sådär. Men däremot så har jag ju engagerat mig väldigt mycket mot alkohol då, ja. Genom alkoholpolitiken och jobbat med opinionsbildning, varit ute och demonstrerat och sådär, som man också gör i olika partier. Sen så mötte jag då Drevviken partiet som är ett lokalt parti som bara jobbar för just Huddinge kommun där vi bor. Och då kände jag ett annat engagemang. Det behöver inte vara det här rikspolitiken, käbblet och ideologier, utan verkligen jobba för dem, frågorna som berör den där man bor. Precis. Så att, och den har lockat din intresse. Ja, och det har vuxit också. Ja, så kan du berätta lite att hur den har vuxit. Att nu är du här hos oss som en kommunalråd i Drevvikenpartiet. Och du har en fantastisk och unik uppdrag som ordförande i demokratiberedningen. Mm. Ja, det är jätteroligt, jättespännande. Jag började som politisk sekreterare 2011, efter valet av 2010. Ja. Och stöttade vårt kommunalråd då, som hette Katarina Wallenborg, som hade de här uppgifterna också redan då med demokrati, folkhälsa och jämlikhet. Sen jobbade jag 5 år som politisk sekreterare och nu sen årsskiftet då, så fick jag chansen att ta det här uppdraget som kommunalråd. Mm. Och det är jätteroligt, jättespännande. Underbar, massiv. Följer du och se. Huddinge satsar på bättre medborgardialoger. Vad innebär? Kan du berätta lite mer om den satsningen? Mm. Det finns ju inskrivet när man jobbar med samhällsplanering att man måste ha samråd med medborgarna i vissa skeden under planer och så. Men däremot så är det mer frivilligt att ha samråd med medborgare i tidigare skeden. Och det är där som vi kommer att bli bättre. Vi utbildar de som jobbar på samhällsbyggnadsavdelningen i att hålla medborgardialoger. För det är inte så självklart att man som arkitekt eller ingenjör har den kunskapen med sig. Men man kommer ändå till det stadiet där man är tvungen att möta medborgarna. Och då har vi ju centralt på kommunstyrelsens kansli en person som är ansvarig för medborgardialoger i stort då, som hjälper till att utbilda de här medarbetarna. Det blir en enormt fantastisk satsning, kan man säga. Ja, det är väldigt viktigt att det blir rätt med medborgardialoger. Att de som bjuds in till de här dialogerna förstår vad är man inbjuden till. Vad har man för mandat? Hur kan man påverka? Är det en information bara, eller är det verkligen ett ställe där kan man med och tycka till och ändra beslut? Och så man förstår skillnaden. Mm. Så utöka kunskapen och samtidigt att förstå skillnaden. Att det blir inte förvirring och alla ska känna delaktiga på rätt sätt. Ja. Det blir inte så förväntningar. Kanske man kom på en informationsmöte som man tror att jag tyckte och tänkte där. Så då, men det har inte kommit fram. Men det var en informationsmöte. Ja, precis. Men jättefint. Också återkopplingen sen. Vad har hänt efter det här mötet som jag var på? Hur har man tagit mina förslag vidare? Och blir det någon förändring? Det är vi också, håller vi på att bli bättre. Det betyder att det kommer på 2018 kommer bli ännu mer satsningar kring den som du berättar. Fantastiskt. Vad tycker du? Hur ska vi som är medborgare tänka till? Att det är så här att ni lyssnar till och allt ni tar in med. Men hur blir det att bli åtgärd? Är alla diskussionen och förslaget kommer fram och sen väljas på sist? Eller hur funkar? Ja, det funkar ju på lite olika sätt. Dels har vi det här med medborgarförslag där medborgarna kan skicka in ett förslag. Jag vill ha en ny fotbollsplan till exempel. Precis. Och det ska ju behandlas då i den nämnden som är berörd
om det är kultur- och fritidsnämnden i det här fallet. Och då får man ett svar på det. Ja, det är möjligt att bygga en ny fotbollsplan, eller nej, det är inte möjligt. Så. Och där är det väldigt konkret, då får vi svar på precis din fråga. Mm. Men har man ett öppet diskussionsmöte eller där man liksom, bara tittar på allmänna planer, då är det lite svårare att se vad blev resultatet av det här kanske. Mm. Och det kan ju skapa lite frustration kanske hos den som har varit där och tycker att den har lagt ett bra förslag och sen så försvinner det i mängden. Mm. Så. Vi håller på att se över det här med medborgarförslag. För som det är nu så kan vem som helst som bor i Huddinge lämna ett medborgarförslag. Yeah. Man behöver inte uppnå en viss ålder ens. Och vi håller på att se över det och ska efter nyår förhoppningsvis införa någonting som heter e-förslag. Okay. Och det betyder att man på hemsidan då skriver in sitt förslag. Det här vill jag ändra, eller det här vill jag ha. Och sen så ska man ha ett visst antal personer som stödjer det här förslaget. Det är flera kommuner som har startat det här redan. Och vitsen med det är ju att man ska kunna se att det förslaget berör många fler, att det är fler som är intresserade av precis samma sak. Annars så kan det ju komma väldigt många medborgarförslag som tar tid och kostar mycket pengar att utreda. Men det blir mer effektiv med det här förslaget, ja, eller? Ja, vi hoppas ju det. Ja. Det blir spännande att se hur det fungerar. Det betyder att social media hjälper till att bli en hjälpande hands verktyg. Ja. Man kan diskutera de här förslagen under tiden man ska liksom ragga röster och för sitt förslag. Och det är ju också en bra grej. Det kan kanske hjälpa till med delaktighet också, eller hur? Vi hoppas ju det. Fantastiskt. Vad tänker ni om det här? Det är flesta partier, det ska vara kommunalråd. Hur tänker ni? Kan du berätta lite? Än så länge så är det bara demokratiberedningen som har diskuterat den här nya formen då. Mer konkret så här, vi har liksom tagit reda på hur många ska man behöva ha som gillar ens förslag för att det ska gå vidare till fullmäktige till exempel. Mm. Och så. Och det har varit en väldigt spännande diskussion i demokratiberedningen då. Sen får vi se hur resten av fullmäktige tycker om så det blir en resa från medborgarförslaget till kommer till beslutet. Ja, det blir det. Så den här resan, då blir det mycket mer delaktighet och kommunikation och ja, det är fantastiskt. Mm. Det är helt otroligt. Sen hoppas jag också på att det ska bli mera diskussion med den som har ställt förslaget ifrån tjänstemännen som ska, om man nu ska utforma en fotbollsplan, att man tar kontakt med den som har gett förslaget och jättefint. Och liksom justera förslaget. Ska vi ha det så här eller ska vi ha det så? Som det är nu så har man beslutat och sen så har man genomfört utan att liksom... Ja, då kommer vi fram kring att du har skrivit en fantastiskt fin bok. Vad kommer intresse att du skriver en bok och den författare känsla? Ja, du kan veta lite om det här. Ja, det grundar sig ju i mitt engagemang inom blåbandet i nykterhetsrörelsen. Redan 2008 så slöts det en överenskommelse mellan regeringen, Sveriges kommuner och landsting och de idéburna organisationerna, alltså de ideella organisationer med socialt ansvar. De tre parterna slöt en överenskommelse om hur man ska förhålla sig till varandra. Vilka spelregler ska vi ha i samverkan? Det handlar om långsiktighet och det handlar om öppenhet och dialog och så vidare. Olika principer. Och sen har jag funderat, hur gick det med den där överenskommelsen? Har den gjort några avtryck lokalt i kommunerna sen? För här i Huddinge så har vi ju ingen sån lokal överenskommelse, medan det i flera andra kommuner finns lokala överenskommelser. Så då ägnade jag hela förra året att åka runt i kommuner och träffa företrädare för kommuner och prata just om hur samverkar ni med föreningslivet i er kommun. Och jag träffade också organisationer som jobbar just med olika välfärdsuppdrag, alltså skola, vård och omsorg på kommunens uppdrag eller statens och landstingens uppdrag. Och hur fungerar deras kontakter då med myndigheterna?
Fantastiskt. Och samarbetat. Så att jag har gjort lite nedslag i olika verksamheter och också intervjuat de som var med och tog fram den här nationella överenskommelsen då. Från regeringen och Sveriges kommuner och landsting. Och sen det har kommit fram. Sen blev det en bok av det. Fantastiskt! Ja. Ja, och det finns det någon speciell kapitel som du tänker att du kan ta upp det? Mm. Dels så skriver jag ju om det här, om Huddinges, och jag gör jämförelsen med vår grannkommun Botkyrka. Ja. I Botkyrka har man haft en väldigt lång tradition av samverkan med föreningslivet. Man har föreningsdrivna ungdomsgårdar till exempel, fritidsgårdar, och har en lokal överenskommelse. Och i Huddinge så fungerar det inte riktigt så, även om det finns såklart utbyte mellan föreningslivet och kommunen på olika sätt. Då. Och bara det senaste året så har vi infört något som heter Idéburet offentligt partnerskap, IOP, som är en mellanform mellan bidrag, rena bidrag till föreningslivet eller upphandling av olika tjänster. Och då tecknar man ett avtal mellan kommunen och den ideella organisationen, och det har vi gjort med Brottsofferjouren, ja. Svenska med baby och med grannstödsbilen, Huddinge. Så att vi är någonstans på väg i Huddinge också, men det skulle kunna göra så mycket mer. Sen har jag ett exempel som jag blev oerhört imponerad av när jag var ute på min resa då. Det är Tillberga, ett litet samhälle utanför Västerås, som nästan helt drivs av en ekonomisk förening. Wow. All kommunal service förutom skolan driver den här Tillberga grannservice. De har äldreboendet, de har badhuset, de har fritidsverksamheten, fritidsgårdarna, biblioteket, förskolan, allt sådär. Helt fantastiskt. Fantastiskt. Så att alla de som jobbar i de här verksamheterna är då anställda av den här ekonomiska föreningen och inte av kommunen. Nej. Och alla invånare får vara med och påverka och wow. tycka till. Ja. Och där tycker jag det är delaktigheten och man känner mycket mer. Det blir verkligen, och de säger det, och jag skriver också i boken, att om vi vill ha någonting, om vi vill till exempel, de på äldreboendet ville ha höns, ja men då skaffar vi det. Vi behöver inte ringa till kommunen och krångla och någon annan ska bestämma, utan vi bestämmer det, vi fixar det. Det är fantastiskt. Wow. Jag kan berätta om ett par exempel till i boken. Vi har Ersta diakoni till exempel, som driver okay. Ersta sjukhus och en massa andra välfärdstjänster i Stockholm. Och vitsen som de berättar om sin verksamhet jämfört med kommunen och landstinget då, det är ju att de kan ha ett bättre utbyte mellan sina verksamheter. Om de behandlar en människa på sjukhuset till exempel, och sen kommer den hem och får en hemvård av samma organisation. Det är fortfarande Ersta som sköter om dem. Mm. Så att man hamnar liksom inte mellan stolarna, utan de tar ett helhetsansvar för individen från första vårdtillfället. Och så. Det bygger upp mer trygghet. Ja, det är det. Mm. Men de och också bland personalen kan det bli mer kontinuitet. Man stannar gärna längre på en sån tjänst i en ideell organisation, har jag sett flera exempel på. För att man känner att man är sedd och man kan påverka sin arbetsplats och så. Mm. Det är fantastiskt. Mm. Finns något mer tycker du att du ska uppmärksamma, någon kapital eller någon punkt? Jag träffade också Kungsportkyrkan i Huskvarna, okay. som har också en fantastisk verksamhet, både sin interna verksamhet såklart, men också driver förskola och gym som rehabilitering, och så har de byggt ett trygghetsboende helt själva, där det både finns hyresrätter och bostadsrätter, men där man tar också ett större ansvar för de boende i huset och jobbar mycket med gemenskap och så. Helt otroligt. Den resan var väldigt uppskattat och så mycket erfarenhet får man genom den resan. Då är det dags att alla ska börja läsa den här boken. Mm. Ja, och den finns det ute nu. Ja, den finns på. Så om folk ska köpa den, så var ska de vända? Den finns ju på de här nätbokhandlarna. Ah, nätbok. Det är Bokus och okej. Ja. Mm. Fantastiskt. Mm.
Vad känner du efter när du blir klart med boken? Äntligen. Ja, den känslan, det är som att beskriva. för det är ju, det har inte bara varit jag har intervjuat det kanske 25 personer i boken, och alla de måste ju säga sitt om det som jag skriver, som de har berättat. Så det har tagit väldigt lång tid så att få allt på plats. Så. Mm. Och nu när den äntligen är klar så gäller det ju här att få den spridd, såklart. Ja, precis. Mm. Helt otroligt. Men då undrar jag att vad är det din satsning i framtiden kring demokrati och demokratisatsningar mycket mer för nästa år? Hur ser du det? Jag skulle vilja att man jobbar mera gentemot skolorna också, att utbilda i just det här som jag pratade om från början med föreningsteknik och mötesteknik, så man förstår det här, hur det hänger ihop med demokratin. För om man inte lär sig hur man gör sin röst hörd, så är det väldigt svårt. Mm. Och samtidigt, jag tycker, apropå vad du säger, kan vi uppmärksamma om den här med bild, den tävlingen? Instagram-tävlingen? Ja. Ja, just det. Ja, du kan mest berätta lite om det. Vad kom i det, och vad tänkte ni, vad tyckte ni, hur har kommit fram, och det blir som en stor tävling och hela Huddinge. Vi har ju demokratidagar varje år i Huddinge, och nu har vi under många år kört dialoget med gymnasierna, och då tyckte vi att man kanske skulle vända sig till de som är lite yngre på grundskolan också. Och så var vi på ett utbyte i Strasbourg med europeiska lokala demokrativeckor. Och där var det några som berättade om något liknande vår Instagram-tävling då. Man hade teckningstävlingar just på demokrativtemat. Och det är väldigt enkelt att göra via sociala medier då. Så då valde vi en Instagram-tävling där alla grundskolor får vara med och göra bilder kring hur man tänker kring demokrati. Och så. Helt otroligt. Tack för att du finns, kära Ingrid. Tack för att du kämpar vidare att demokrati ska sprida sig mer och mer. Och tack för att du är här hos oss. En varm applåd till kära Ingrid!